kanske ni undrar var jag har fått Salonen, Malmbergs och Lantz ifrån. Jo, från LM Truck Styling. Och LM Truck Styling är en skinnare som gör skins i toppskick, har bra priser och skinsen är väldigt snygga. När du köper ett skin av LM Truck Styling får du med en lightbox och window sticker. Inte alltid, men oftast får du med det. Det är likadant med lightboxen och du kanske ibland får med en bullbar. Får med sunshield och såklart skinnet. Men hans DLC-server finns i beskrivningen. Så där kan ni gå ner och kolla om ni vill hitta skins. Han har alla möjliga skins. Allt från lastväxlare till tandem, dragare. Allt möjligt. Det finns även Malmbergs pack med alla lastbilar från Malmbergs. Det är en dragare, en tandem REL och två next gen tandem. Och de kostar 250 kronor, vilket är ett väldigt bra pris för ett sånt pack. Truck Styling har också väldigt snabba svar och svarar fort om det är någonting du undrar över. Så du kommer inte behöva oroa dig över att någonting funkar, för då hjälper han dig väldigt fort. Likadant när du köper skinnet så kommer han skicka ett svar väldigt fort om du vill köpa.